Hallå allihopa! Då har jag tittat klart på hela den nya Netflix-serien. Den Osannolika Mördaren, eller The Unlikely Murderer, som det heter på engelska. Fem avsnitt. Ganska snyggt filmat. Schysst tidsmiljö eh, har de lyckats få igenom. Ganska schysst. Eh, Robert Gustafsson gör en ganska bra personporträtt. Men eh, jag tycker att eh, det finns nu när den har premiär idag och många kommer sätta sig och titta på den här i helgen. Så tycker jag att det är på sin plats att ta upp lite enorma faktafel. Och som de själva säger, som har gjort serien, så är detta en fiktionell berättelse. Det är alltså fiktion. Och då får jag väl passa på att varna för en så kallad spoiler alert då. Men jag tror inte det så, det är egentligen inte så mycket jag avslöjar genom att rätta det här. Men det är några relevanta, väldigt viktiga faktafel här och Om vi tar den här scenen då när Olof Palme och Lisbeth Palme går ut ur biografen tillsammans med sonen Mårten Palme och hans flickvän Ingrid. Då går de en bit ifrån biografen för att prata lite om filmen och sådär. Och då står Stig Engström i serien och tittar in i ett fönster. Och utbyter blickar med Olof Palmes son Mårten Palme. Stig Engström avviker från platsen före Mårten Palme och hans flickvän. Och Olof och Lisbeth. I verkligheten så är det... Så, så går Mårten Palme och hans flickvän och säger då till Olof och Lisbeth innan den här mannen vid skyltfönstret börjar röra på sig. Mårten ser inte ens i verkligheten mannen går efter Paul Palme utan den här mannen som sitter inne i skyltfönstret enligt Mårten Palme eh, står kvar eh, vid skyltfönstret och kanske, eventuellt, tittar åt Olof och Lisbeths håll när de redan har börjat gå en bit. Varför är det tvärtom i serien då att Stenström avviker för platsen före eh, Morten och Ingrid och Lisbeth och Olof? Jo, det skulle jag säga på att för att få tidsmässigt för nästa scen då då, ska, då kommer han tillbaka då Engström till eh, Skandia och direkt checkar ut då i receptionen. Mm, där är det också eh, ett stort faktafel. Det är nämligen så att i verkligheten så står Sten Engström och pratar en stund med vakterna i receptionen. Om vad de ska göra helgen och sådär. Kanske pågår någon minut åtminstone. De prata lite om ditt och datten och sedan säger Engström hejdå. I serien så bara checkar han ut, bara säger hejdå. Inte ett, något utbyte förutom hejdå. Stämmer inte heller, det är också ett sätt för att få ihop tiden skulle jag säga. Och sen då när han då får syn på Olof och Lisbet precis när han kommer ut och börjar gå efter dem. Då ser man här att Anders Björkman, det vittnet som gick Närmast bakom makarna Palme. Han står i serien här redan i och gömmer sig i porten. Och det är så fel det kan bli från vad som egentligen hände. Anders Björkman var tydlig med att han promenerade bakom tre personer. Ett bra, ett bra antal meter innan den ena av de här tre skjuter ihjäl, skjuter ihjäl eh, Olof. Sen när gärningsmannen har gjort sitt jobb och börjat ge sig av från platsen. Då ställer sig vittnet Anders Björkman i den här porten. I serien står han redan där. Och det är också ett sätt att ja, ändra på historien för att förmodligen få ihop den här fiktionella berättelsen. I verkligheten så går ju som kan Anders Björkman bakom. Så att eh, det är också ett stort, stort fel. Och sen så ser vi här då när Stenström skjuter Olof och Lisbeth, så har, har, har han sin handledsväska eh, i samma hand som den lilla korta revolvern. Då. Eh, de har också av en liten revolver med kort pipa för att, han ska, för att det praktiskt sett ska kunna gå, få plats i den här väskan. Hade det varit en sån bistor, eh, normal piplängd som de flesta av de här magnumrevolverna hade och som vittnet Anders på beskriver så hade det inte Engström kunna få plats med den i väskan. Så där. Men men, som, som ni ser här så skjuter han då med väskan i samma hand och då ska vi lägga till minnes att inget av cirka 20-25 vittnen som beskriver mördaren har sett någon väska eller keps på gärningsmannen. Borde inte den här fladdrande hallinsväskan vara kanske det första man lägger märke till? Eller åtminstone någon av dessa 25 vittnen som såg Jannis mannen borde väl ändå ha lagt märke till en handlingsväska. Så han springer som en clown in här och sen, inte, som inte det var nog, när han, han springer förbi Jeppson Jepps på fel plats såklart också och sen uppe på David Bagares gata, och det här är ju jättekonstigt alltså, Då springer han in ner, ner på fel sida av gatan. Det är spegelvänt. Vittnet Yvonne och hennes manliga bekant, de, de kommer på den sidan där bilarna är. Medan gärningsmannen, eller låt oss säga Stig Engström, eller den person som springer där, den tar på den här högra sidan där det är tomt med bilar. Så, och detta är ju hela mordförloppet. Så att allt egentligen är helt fel och spegelvänt och motsägsfullt under hela mordförloppet i den här serien. Vilket jag tycker är lite tråkigt för att någonstans så vill man väl ändå försöka tro på den här versionen och leva sig in i den. Men det blir ju svårt när allting är påhittat. Vad ger jag för betyg till den här serien? jag tycker inte den var så bra faktiskt. Men jag tycker att Robert Gustafsson gör ett bra personporträtt. Det är en bra skådespelare, Robert Gustafsson. Och jag skulle vilja prata med dig för att man har hört dig i många intervjuer innan du gav dig in i den här rollen. Där du säger vad du tror hände på mordplatsen. Och du var ju på biografen. Och det är ju ganska anmärkningsvärt och mindblowing egentligen att du satt på den biografen på riktigt. Precis i närheten av Olof Palme. 1986. Och när det här har lagt sig, när den här premiären har varit och när serien har legat ut ett tag så skulle jag gärna vilja intervjua dig om vad du tror egentligen på riktigt hände på den, den där kvällen. Den 28 februari 1986. För att någonstans, min gissning är att du inte alls tror på Stig Engström. Men jag tycker ändå att den är sevärd den här serien. Kommentera gärna nedanför vad ni tyckte om serien när ni sedan har sett klart. Det var min analys av den här serien. Den Osannolika Mördaren. Som fortfarande för mig är väldigt osannolik. Tack för att ni har tittat ha en trevlig helg. På återseende.